Tjena! Jag har varit och hämtat med en T-lock. Så ska jag visa hur man monterar den på fälgen. Det vi börjar med att göra är packa upp den lite snyggt på bordet. Då har vi en sil. Vi har själva T-locken. Ser ut så här. Slangen som ska in i T-lock. Med en bricka längst ner som ska sitta kvar. Viktigt. Tejp istället för fällband. Manualen hur man gör. Strips. Ska jag visa er sen. Nålen för att fylla luft i däcket. Plastpluggar och ventilhatt. Plastpluggarna för att plugga det gamla däcklåset. Det behöver vi inte längre. Vi har ett 360 grader däcklås. Och så givetvis loggan. Så det vi har gjort är att vi har rensat. I det här tillfället har vi lånat en Honda fälg. Bakfälg, 19 tum. Vi har tagit bort fällbandet, slangen såklart, däcklåset. På Hondas bakfälg så har vi 3 hål. 1, 2, 3. Och vi behöver bara 1 till ventilen i slangen. Det betyder att vi ska plugga de andra 2. Och se till att fälgen är ren och snygg innan vi börjar så att tejpen fäster. 1 här. Trycker in en plastplupp där. Så. Så 1 stort. Det behöver inte heller. Den. Så. Och så har vi 3:e. Det behåller vi öppet för ventilen i slangen. Sen så brukar jag ta baksidan eller däckjärnet och nypa till det. Så. Då formar plastpluggen sig efter fällbanan. Sen är det dags för tejp. Det är 3 lager. Då börjar jag med stora pluppen så kan jag räkna varven så vet jag var jag är någonstans. Sätter en center fällbana sådär. Sätter ett finger i kanten och så drar vi runt. 1 varv. Och 3. Skriver av tejpen. Den brukar ta en trasa. Trycka fast tejpen så vi får full kontakt med fällbanan. Så, då har vi 3 lager med tejp. Så måste vi göra hål för ventilen. Ta en Leatherman, en skruvmejsel eller vad som helst, något spetsigt. Sådär, knacka till. Klack. Då har vi pluggat gamla däcklåset och det 3:e som vi inte ska ha. Och sparat 1 hål öppet för T-lock och slang. Sen är det dags att montera. Då gör vi så att vi lägger upp det framför oss. Har vi fått en slang, ser ut som en cykelslang fast modifierad. Så lägger vi den inuti, så viker vi över den tillsammans med stripsen. Jag brukar köra 4, 5, 6 strips med 7-8 cm mellanrum. Börjar vid ventilen. Viker runt över slangen. Så. Då har vi satt strips runt sån. Och det har vi gjort för att vi monterar T-lock på samma sätt som vi monterar vanligt däck. I slutändan när vi närmar oss varvet så kommer den gå sträckt rätt över och då vill vi skydda slangen från däckjärnen så att vi inte klämmer dem. De kommer givetvis klippas bort när T-locken är monterad. Innan vi monterar den ska vi ha på lite däckpasta, eller så, i det här tillfället så går det väldigt bra med silen också. Silen är lite halkig. Då tar vi lite från flaskan. Skakan. Ja. Då kör vi det på bägge sidor. Ja. Så glider den på mycket lättare sen. En annan sak jag ska tänka på om man ska... Det blir ju på däcksbyten i löpet av en säsong så kan det vara skönt att stå som jag gör nu. Stå upprätt istället för att kanske ligga på garagegolvet eller rent av sagt ut på banan. Så en bra investering det är däckstativ helt klart. Det skyddar ju grejerna. Det är inte så kul att lägga bromsskivan i grus. Så, det har gått varvet på bägge sidor. Ta T-locken. Ta tag i ventilen. Stoppa den in i det lediga hålet. Så. Sen har jag en sån här smart grej. Bead Buddy heter det på engelska. Det är väl en däckhållare. Det är den 3:e armen. Min bästa vän. Den klämmer ner sån. Då ligger den kvar på plats. Sen så drar jag T-locken så långt jag kan med händerna. Och när jag kommer till ett stopp så checkar jag bakkant här. Och centrerar T-locken. Det blir alltså kortaste vägen runt. Djupaste delen på fälgen är ju centret på fälgen. Så det kan vi lägga lite till. När det stoppar då är det dags för däckjärn. Tar vi däckjärnet. Lägger det lite snyggt där. Kollar så T-locken ligger i center. Tar vi nästa. Nu är det väldigt viktigt. Försök att hålla dem med 4-5 cm mellanrum. Så att vi inte går över här och försöker bryta över. För det går inte. Det är bättre att köra 6, 7, 8 korta än 3 stora. För
Det är svårt. Då gör vi bara sån. Sån. Och det krävs ju ingen våld alls. Och börjar det stramma så checkar vi bara att den fortsatt ligger i center. Hela vägen runt. Så fortsätter vi. Ser att jag släpper upp lite med ena järnet för att få bättre tag med det andra. Och så närmar vi oss slutet. Voilà. Nu får vi montera tellocken. Plocka av lite snyggt. Och så är det att klippa upp stripsen, för nu har de gjort jobbet. Klipper de bara mitt på utan att klippa tellocken och drar undan. Så. En tellock är monterad. Det jag brukar göra nu är att ta pumpen, ta den över ventilen och så provtrycker vi den. Då kör vi upp den i 2-3 bar bara. 2-3 kilo för att se att allt ser bra ut. Checka runt. Snyggt. Så vet vi att den är hel. Kan vi släppa ur luften igen. Så, tom. Så kommer vi till att montera däcket. Då gör vi samma sak med den som vi gjorde med tellocken. Ta sil, alternativt däckpasta. Lägger runt på ovansidan. Lägger vi den upp på här, precis som man gör på däckverkstaden när du byter däck på bussen eller på bilen. Gör det på bägge sidorna. Det är precis som en vanlig däckmontering där. Så, men nu kommer vi till monteringen av fälgen. Det gör vi lite annorlunda. Då gör vi tar fälgen i ena handen. Och så trycker vi ner däcket så öppnar det sig i botten. Men det stänger sig klockan 3 och klockan 9. Det betyder att vi ska få ner fälgen i botten på däcket på insidan, på bägge sidor. Så ska vi rulla oss bakåt. Sen är det bara att sätta på det. Så går vi tillbaka till tredje handen. Låser däcket på en plats. 2 däckjärn och fortsätter med de småtagen. Och det är samma här när det börjar stramma. Det blir hårdare. Du tar i lite till. Så är det bara att trycka ner däcket bakkant. Och så tar vi den sista. Trycker till. Samma här. För att få ner tredje handen. Eller däck-ekenyckeln. Så jag som. Låser den där. Och jobbar oss runt. Små tag igen. Det ska inte vara tungt eller tråkigt. Det är kul att lägga om däck. Men nu, innan vi stänger däcket, så måste vi ha i silen. Det är för att vi använder oss av nålen genom däcket för att fylla på luften. Drar vi ut nålen så har vi i stort sett en punktering. Men det tätar ju silen då. I tillägg så är cross- och endurodäck inte slanglösa däck. Det betyder att luften går ut genom materialet utan den här silen. Därför måste vi ha den. Och då i tillägg kan vi också använda oss av nålen. Väldigt smart. Så gör vi sån. Ställer vi ner den på backen här. Sån. Tar vi flaskan. Det är 2 deciliter. Vi tömmer i hela. Då gör vi det från motsatt sida. Det är alltså på insidan här nu som däcket är öppet. Men jag väljer att ta det utifrån. Och så klämmer vi i. Så. Hela flaskan. Och så upp med den igen. Det är också väldigt bra att ha den på backen. Bara luta den emot dig och så kränger du på en sista. Fortsätt med små tag. Tryck till. Bort med den. Nu har vi monterat allt. Nu ska vi trycksätta däcklåset, tellocken. Gör vi genom ventilen. Den drar vi upp i 100 psi. 7,5 bar, drygt 7 kilo. Det gör jag med en handpump. Det jag vill göra nu är att dra upp däcket så att det poppar ut, så att det hittar sin plats. Sen kommer jag ta ur luften igen och så ta ett nytt grepp för tellocken. Bara för att jag vet att den sitter på plats. Vid det här tillfället så behövdes det 4,5 bar. Det kan ju vara bero på färsk däck, vad som helst. Men pumpa upp det tills det lägger sig till rätta och så släpper ur luften igen. Det är en relativt liten slang så det är inte så mycket luft som ska i. Så, gör vi en gång till. 7,5 bar, 100 psi, drygt 7 kilo. Den har vi där. Nu sitter däcket på fälgen runt om hela. Men vi är fortfarande tomma för luft. Då måste vi ha nålen. Den har vi här. En helt vanlig sjukhusnål med en bilventil typ. Det vi gör då
att vi letar reda på ventilen. Den är där. Och så sätter vi den bara rätt genom däcket. Där är ventilen. Så fyller vi till önskat tryck. 0,8. Det blir bra. 0,8 bar. Nu ligger silen mest sannolikt i botten. Men nålen är här. Så jag kan inte dra ut nålen nu. Då går luften ut. Så det jag gör, jag tar upp hjulet som. Sätter på stativet. Och så under tiden sätter jag på ventilhatten. Det ska alltid vara den blå i aluminium. För det är högt tryck i slangen så vi vill skydda den. Sen tar vi sätter 2 fingrar runt nålen. Och så vrider vi ut den lite sakta. Så. Så checkar vi. Kommer vi hitta en grönblå färg här. Från silen. Inga bubblor. Tätt. Då är det bara att montera åkar. Bra va?